Det finns en inställning för diskussioner i Canvas där jag som lärare kan ange att studenten först måste skriva ett eget inlägg i diskussionen innan hon får tillgång till att läsa det som i övrigt är skrivet i diskussionen. Och det kan funka i vissa fall. I det här fallet har jag använt det för en uppgift där jag vill att mina studenter först ska titta på en kort film och sen skriva en hypotes om vad som händer sen. Och därefter får man tillgång till att se nästa film som visar vad som händer. Jag ska visa hur det här funkar för en student. Studenten kommer in och sätter igång filmen. Jag har vikt en båt av ett halvt A4-papper. Hur många muttrar tror du att den här båten kan bära? Och sen scrollar studenten ner och då står det också här att svar visas endast för den som har publicerat minst ett svar. Så studenten måste nu skriva sin egen hypotes. Och när studenten skickar sitt svar så låses alla andra svar upp för studenten. Och nu kan studenten gå ner och dels se den här filmen som fortsätter och dels också se vad övriga studenter har skrivit. Och sen kan jag då bygga vidare i uppgiften på det här. För att få till det här har jag gjort en diskussion där jag har laddat upp den första lilla filmen till diskussionens startinlägg. Sen har jag lagt nästa film och ytterligare information som ett svar till mig själv. Och slutligen har jag i inställningarna för diskussionen valt att användaren måste skriva ett inlägg innan de kan se andras inlägg. Då döljs svaret jag skrev till mig själv. Men startinlägget är fortfarande synligt. Jag har även valt att bocka i tillåt svar i trådar, för jag fortsätter sedan uppgiften med att man ska kommentera sin egen hypotes. Är du förresten nyfiken på hur det gick med båten? Då ska du få se den filmen också.